modemärket Balenciaga har fått massiv kritik för sin senaste kampanj. Nathalie, varför då och vad har Kim Kardashian med det här att göra? Ja, det är ju deras senaste reklamkampanj där de använder barn som har liksom nallar med BDSM-accessoarer kan man säga, som har väckt en ramaskri på sociala medier för att folk menar att den här kampanjen anspelar på barnpornografi. Kim Kardashian, hon har blandats in i det hela för att hon har gjort väldigt många samarbeten med liksom Balenciaga. Men vad säger Kim Kardashian om det här och vad säger folk? Hon var tyst länge om det här och den här tystnaden, den har väckt väldigt stor ilska, men nu har hon uttalat sig och det här uttalandet, det har också totalt sågats. I uttalandet så säger hon att hon som fyrbarnsmamma är väldigt äcklad över hela den här grejen, hur det här kunde gå till, och att hon har varit tyst för att hon har velat få chansen att prata själv med Balenciaga och att hon nu ska liksom omvärdera sin relation med Balenciaga utifrån hur de kommer agera. Men folk är inte nöjda där överhuvudtaget utan menar nu att hon borde avföljas på sociala medier så att det ska kännas för henne. Shakira riskerar att få 8 år i fängelse och flera 100 miljoner i böter. Nathalie, vad handlar det här om? Jo, det handlar om att hon står åtalad för skattefusk i Spanien. En åklagare menar att hon under mellan 2012 och 2014 inte betalade in den skatten som hon skulle ha betalat, i drygt 140 miljoner kronor vi pratar om. Så nu står världsstjärnan åtalad. Men vad har hon själv sagt om det här? Enligt henne så är det här en smutskastningskampanj mot henne. Enligt läckta domstolshandlingar till TMZ så menar Shakira att hon inte bodde i Spanien under den här perioden för att hon spelade in The Voice i USA. Enligt spansk lag ska alla i landet som bor där i mer än 183 dagar per år betala skatt. Det har nu gått ungefär 1 år sedan Britney Spears blev fri efter 13 år under förmyndarskap. Men folk har varit fortsatt oroliga för hur hon mår. Nathalie, varför då? Ja, det har egentligen varit en oro som har funnits sen liksom start egentligen. Det är ju hennes Instagram-beteende. För att hon lägger ut liksom nakenbild efter nakenbild på Instagram som hon liksom växlar med de här lite speciella danserna som hon gör. Och på bakenbilderna lägger hon liksom massa emojis för könsorgan och bröstvårtor och grejer. Men ja, folk är oroliga och undrar vad hon håller på med. Men vad är hon har skrivit nu som har väckt stor uppmärksamhet nu senast? Ja, i ett av sina senaste inlägg så ligger hon naken i ett badkar. Och till den skriver hon bland annat att I like to suck, tillsammans med massa emojis som hon har helt enkelt skrivit så. Tillsammans med en massa andra sexuella saker. Ja, vad ska man säga? Hon fortsätter med den här typen av grejer på Instagram helt enkelt. Och ingen har riktigt kunnat nå henne för att fråga varför eller vad hon gör.